Ja, baksmällan från Black Friday. Vad har du att säga om det? Ja, men det är väl som alltid en tredjedel av allt som köps på nätet, i alla fall inom kläder och skor, skickas tillbaka faktiskt till butiken. Det är ohållbart. Ja, det är lite jobbigt. Och en som har uppmärksammat det här är e-handlaren Boozt. De har faktiskt gjort som så att de inför något som heter Fair Use, vilket gör att de kan helt enkelt stänga av kunder som överutnyttjar snällheten att ha fria returer. Hur många plagg pratar vi om? Nej, det finns ju kunder då som har ju skickat tillbaka över 300 plagg. Oh. Usch. En butik nästan. Om man tar Asos, en annan e-handlare som också börjat bevaka sina kunder på returerna, ser samma sak. Och de har faktiskt tagit ett steg längre, så de går in i sociala medier och tittar på om kunderna har använt plaggen innan de skickar tillbaka dem. Okay. Men alltså om man e-handlar, vad bör man göra, tycker du? Jag tycker utöver exemplen som nämns så kan man ju titta på funktionalitet i kassan. Till exempel att man lägger in då spärrar att man inte får handla mer än x antal plagg eller göra x antal returer. Få e-handeln att bli lite smartare. Ja, man kan också ändra i affärsmodell. Där man talar om för kunderna hur många returer som är okej på ett år. Mm. Och det tredje tycker jag är ett litet tips här. Lägg in en knapp i kassan som är en funktion att du kan ångra ditt köp inom 5-7 minuter efter att ha lagt ordern. Mm. För att det är så enkelt att handla av på många sajter med one click buy bland annat. Att många handlar om misstag och då blir det ju självklart en onödig retur. Och en hög kostnad. Ja, och en hög kostnad för alla parter. Ja, vi var på Oracle Summit också, CX Summit. Väldigt spännande och bra exempel. Framförallt man fångar data och personaliserar. Vi är inne på det, har ett tema inom content. Men bra jobbat Oracle. Titta gärna på de här referenserna som vi har taggat här uppe. Vi kan väl prata lite mer. Du har ju suttit i någon jury också, tror jag. Ja, Habits modegala delade ut priser där man prisar goda exempel i branschen inom mode och retail. Mm. Och jag satt med i juryn för logistikpriset. Ett stort arbete. Och där vann i år Hästrahandsken. Okej. Grattis. De vann för sitt innovativa och hållbara arbete kring logistiken just. Mm. Och de har ju både produktion och logistik i över 35 olika marknader. De äger hela processen. Ja. Ett annat gott exempel där som vann pris, det var ju Weekday som vann en pris för årets kreativa kundupplevelse. Och motiveringen var att med ett starkt visuellt uttryck har de fått ihop både skyltfönster, butik och e-handel. Så bra jobbat Weekday. På tal om Weekday och Unified Commerce, som är ett kärt ämne för oss på Star Republic, är ju så här att vi har ju den här auditen man kan göra för att titta just på vilka områden man bör förbättra sig inom. Om det är commerce, eller PIM, eller order management, eller content. Ja, så det är någonting vi vill slå ett slag för att alla bolag kan göra då. Och en sån här audit då, nämner du? Hur går det till? Du var ju hos läkare här för ett tag sedan. Ja. Och tänkte att du kommer in där och du får frågor och på det sättet får en kartläggning av hur din hälsa är och åtgärdsprogram runt om dig då. Mm. Och du kan också se hur du står i branschen, om det är inom retail eller någon annan. Okay, var så du bara förstärker det någonstans. Så en sorts behovskartläggning med benchmark. Lite personal trainer nästan. Ja, nice. Mm. Vad har hänt mer då? Vad avslutar vi med? Jag tycker att jag avslutar positivt och jag tycker veckans innovation, det är väl ändå Plantagen. Plantagen! Riktigt coolt! Grattis! Ny AR-lösning som gör att du kan med mobilen då ta en av produkterna, till exempel en julgran, och kolla om den passar hemma i vardagsrummet. Det är häftigt. Innan man köper den. Ja, riktigt innovativt. Och testa igen! Plantagen.se, missa inte! Ja, ta med. Du tar med. Hej! Ja, hej.